You have to ping. But I say come to me fast. Come fast. Wait, don't you dare push up the voice for me. But the thing is, we're having fun, okay? Don't push up. But the thing is, it's not funny to play with solo. It is fun. I'm having a good time. Yeah, because you're used to... Jag måste gå och urinera och så måste jag låta hunden urinera också. I will be right back, boys. Baby. Fan, vad Sunny skriker. Helt nyinstallerad på den här datan. Jag kan inte prata om man är ju full. Jag är också full. Jag är också mammas död. Jag är helt alltså. Det hade varit mycket roligare om vi bodde i typ Kalifornien och fick röka gräs istället. Här då. Här då. Här då. Här då. Jag har sett din kuk, bro. Den är inte mycket att höra för heller. Om jag ska vara helt ärlig. Jag har sett den, så okay. Du behöver inte heller leka som att den är okej, bro. Vart har du sett den? Bro, du vet när du sov, hos mig i DH, när du sov? Champignonen? Jag behövde kolla champignonen i skogen. Men jag sov! Ja, du sov och jag behövde kolla lite. Oh, wow! Jalla sina nje. Kan ni börja dricka lite? Jag har inte sett en burk uppe förutom Abo. Nej, alltså, min fjärde burk. Ja, men jag sa, är du trög i burk eller? Tyst med dig! Tyst, kolla inte på mig sådär! På köften, brö! Jag? Du har alltså, vad fan är det som händer alltså? Var ingen utanför dörren eller vadå? Åh, det är min Xbox kontroll som vibrerar när jag spelar Fortnite. Jag ligger på gatan. Oh my god. Alltså sånt, jag trodde att det låg som borrar sig. Värsta paniken alltså. Vad är det som händer? Bara kolla ner, Xbox kontrollen vibrerar. Nej, nu är ju Timothy här. Vi kan ju köra frågespel. Liggande i vattnet eller? Ja, jag tror det. Jag kommer till och till! Nej, vad gör du? Mina kamera, det är som bil för bil. Nej, nej då shit! Lompa till. Ludvig till. Ja, vi gör det. Hur fan lyckas han? Är Geppes tjej vaken tro? Mattis. Vänta lite. Nu är hon det. Du, steg två gick till mig så du gullig. Ja, jag spelar FIFA. Ja, lägg bärsen på kyling också. Det är jävla liv annars. Så, ursäkta. Och gå och borsta tänderna innan jag vill inte att snorren lutar. Morgonen. Jag tar på dig något annat. Alltså du lägger ett mjukis i fan 3 dagar nu. Fan ser du ut egentligen? Den har inget sånt där drive-mod på sig. Du kan ju ta svängarna hur hårt du vill utan att ens tippa över. Jag tar min voj tillbaka, jag. Jag wasted en halv öl. If you had one shot, one opportunity, would you take the risk? Yeah. Well, you done done me in your bed, I felt it. A heart in a mill, a one of hats in a wilted. A trick at through the shore. And I'm trying to get back. Fucking song. I get sponsored by the shark. And now I'm without a setup. I've had it. Cause they tried to hustle me, but
They sponsor Yuki Boy and Marco Sweet. You got fucking ripped off. En dag är det Daniel Hisa Fett. Nej, det var ingen. Wow. Säger det till, du skrattar nu alltså. Oj. Skridskorna är igång nu. Bro, jag hoppas du har varit på gymmet till nästa DreamHack Summer alltså, för annars ligger du på golvet kan jag säga. Klippa det där. Vi kommer ha en aftermath. Ja. Lil T in the building, ja. Ja. I'ma spit some bars over this beat, eh? Yeah. Jagged cheese and watch a dish and catch a josha. After dish and kiss and dish and walk to church. What's a dick? It's a kid, what's a doosha? Did the kid as a book to take the whistle? Shut it up, roll it on my little sister. Go to bliss as a cooking with the whisker. Walk away, I'ma kick and walk the whisker. Put the clock on my fucking off the blister. Fine, little miss, I'ma fuck down with the whisker. With the wish, I'ma put down with the whisker. With the wish, I'ma put down with the whisker. With the wish, I'ma put down with the whisker. Every day, blitzing with the whisker. With the wish, I'ma put down with the whisker. Bang, just the wish, I'ma put down with the whisker. Oh, Thiago Silva springer med. Oh, Mbappé! Där är jag! Nej, det är så jävla dålig boll alltså, det är helt... Jag har med mig den! Flytta på dig! Men flytta på dig! Din dumma jävel! Flytta på dig! Flytta! Fattar inte du att man ska hitta ytor? Vad gör du? Jävla idiot! This is his game, his situation, Hazard. Dumma jävla... Jag gråter. Prata lite, kom igen. Vad? Nej, prata lite med mig. Vad har du gjort idag då? Hallå? Googla två på spel. Du hade åka i... Nej, alltså, en box bror, en box i templet utan... Grejen är du hade inte kommit i närheten, du hade inte kommit i närheten. Oh! Alla! Alla! Okej, simma då! Jalla! Nej men, Zacke! Fan! Det är bara korta videos! Nej. Där är jag. Mycket bra Stenberg. Flyg nu. Ta i kapp här. Malba, detta är till Sunni, men eftersom hon inte är live så fick det bli på detta sättet. Hashtag simp. De kommer absolut gå till Sunni. Hashtag simp! Bit of space to go forward into with the ball. Poor cross rip. Well, he's given another. Nej, får du straffa? Ball. Kom igen nu. Da. Allahu Akbar. Nej. Det spårade ur totalt. Ses vi i nästa video. Tja.